Mr. Boxing Johansson, hur känns det inför 2015 års SM? Jag tycker det har varit ett väldigt bra SM så här långt och många, många väldigt bra matcher faktiskt. Så det tar sig och nu är det ju dags för semifinalpass på herrarna, så ska vi se om vi inte får en hel del att tänka på här också. Ja, just det. Är det några speciella namn som du vill lyfta lite innan andra finalpasset? Ja, vi har ju en spännande match med Rossi mot Chatoy här. Om det blir en rasande historia, 75 kilo. Just det. Vi hade ju, igår hade vi ju Flodin mot Smesem i den kvarten på samma viktklass. Oerhört spännande. Fantastisk match också igår med Katende mot Gabriel Richards. Och Richards ju till slut fixade poängen där och det spännande viktklass det också. Just det. Och 91 kilo, om vi pratar lite om den. Robin Safaro gått ner till 81 kilo. Hur ser du på det? Och blir otroligt spännande där. Så att vi får väl se. Ja, det lär ju ge sig alldeles strax. Precis. Vet du, Gabby Richard idag mot Smolinski. Tankar om den matchen? Jag tror att han har en enklare resa idag ju. Så att det beror på mycket. Det tog honom igår för att jag tror igår var en ganska tuff anspänning. Första ronden var ju rasande intressant. Andra var ju fullständigt lysande boxning. Så det kan ju hända. Det hänger i lite. Men annars får man inte annat problem idag. Just det. Precis. Vet du, näst sista matchen då. Helena Enevall, IF Linnea. Hur tänker du där mot Natalia Sinsarevic? Ja, tufft. Det blir hårt under alla omständigheter. Nej, jag tror Envall har... jag ska inte sitta och tippa, jag sitter och spiker. Men jag har ju en känsla av att hon har mer i tanken än vad sin karriärisk kommer upp. Ja, just det. Du har varit med om några SM hittills. Jag har tappat räkningen. Hur, såg mitt första någon gång borta på 60-talet. Så ja, just det. Hur tycker du Tidaholm har levererat hittills i allmänhet? Ja, det är bra. Jag önskar att man hade haft en bättre ljudanläggning så man hade sluppit det i eländet. För den är knas. Ja, just det. Och det är väl tekniska detaljer hit och dit. Men som alltid kan klankas på naturligtvis. Men, på det hela taget, nej, Tidaholm har gjort bra. Jättebra. Tack så jättemycket. Tack. Ha en trevlig dag.